den 16-åriga vansinnesförare som rymde från ett ungdomshem i Värmland har nu gripits. 16-åringen har utgjort en stor trafikfara runt om i landet och har varit efterlyst. Han har rymt från ungdomshemmet inte mindre än 6 gånger. Och den senaste gången var för ungefär en månad sedan. Och sedan dess har han tagit sig runt i landet genom att stjäla bilar som han enligt polisen sen har framfört på ett vårdslöst sätt.